Jag ska visa hur man gör ett pålstek. Nu kan ju nästan alla det här. Man knyter den på det här sättet. Va? Och det funkar ju om man ska lägga den här över en påle. Men om man ska in i en sluten struktur som den här. Då blir det ju lite krångligare. För då måste man ju först gå igenom så här. Och sen juxa till det. Så att man får en knut, va? Om man använder den metoden. Så därför ska jag visa en annan väg att få det här pålsteket. Och det handlar om att skapa en virkmaska på det här sättet. Och den här virkmaskan, där drar jag in handen. Och då ser det ut så här. Sen när jag får änden bortåt och drar åt här, formar sig alltså pålsteket av sig självt över linan. Och det är ju ett betydligt enklare sätt att göra det. Just det här sättet att fånga upp virkmaskan använder jag när jag tunnar linor, som till exempel när jag ska sätta i ett foxskott. Då gör jag så. Men om linan är lite grövre, som en förtöjningslina eller den här som jag håller i handen, då är det inte speciellt skönt att göra den här rörelsen. Då brukar jag göra så här. Jag tar änden så här och så lyfter jag den högt. Och så lägger jag linan över vänster hand. Och sen tar jag ner den här änden och ser till att bukten här ligger på bortsidan av den stående parten. Sen lyfter jag upp den till den andra handen och här greppar jag linan. Och för in handen igenom här. Nu ligger det alltså en lös märksbyxknopp över här. Och sen för jag in den här änden i vänster hand. Drar igenom den och för änden bortåt. Samtidigt som jag drar åt. Och då har jag alltså skapat ett pålstek. Utan ringaste ansträngning. I en sluten struktur. Det går ganska fort. För att när jag gör det här till exempel för att fånga en boj, då går det till så här att jag lägger på steket där. Tack!